Så, varmt välkomna till Folk och Försvars seminarium perspektiv på framtida nordiska försvarspolitiken. Både till er här i salen och er som följer oss via webben. Och följ oss gärna på YouTube för att ta del av mer av vår verksamhet. Det gör man att klicka på ikonen ner till höger om du sitter framför en dator. Den norska försvarskommissionen som arbetat med sin rapport sedan januari 2022 hade i uppdrag att bedöma vilka säkerhets- och försvarspolitiska val och prioriteringar Norge bör göra för att på bästa sätt skydda norsk säkerhet i ett 10-20 års perspektiv. Kommissionen hade också i uppdrag att bidra till den offentliga debatten och till nytt tänkande. Rapporten innehöll bland annat rekommendationer om att stärka försvaret genom att öka det budgetanslag, att stärka de egna förmågorna inom de väpnade styrkorna, att stärka det civila och militära samarbetet, totalförsvaret och att stärka de allianser och det internationella samarbetet. Men det delar jag skulle vilja lyfta upp särskilt i den diskussionen som följt efter rapporten, där bland annat kommissionens ordförande Knut Storberget, som vi snart ska få lyssna till, resonerar tämligen omfattande kring, det är just folkförankringen av försvarspolitiken och vikten att diskutera dessa frågor öppet. Jag slog bland annat av hur Storberget i offentliga diskussioner på ett nytänkande sätt valt att svara på frågan, hur ska Norge ha råd med de satsningar kommissionen föreslår? Ett svar jag dock överlåter till Storberget att svara under dagens seminarium. Vi kommer också idag få lyssna till försvarsberedningens ordförande Hans Wallmark. Försvarsberedningen presenterade för några veckor sedan rapporten Kontrollstation 2023. Denna innehöll tre delar. Det var en granskning av genomförandet av regeringens proposition Totalförsvaret 2021-2025. Förslag på hur Sverige ska rapportera sina försvarsutgifter till NATO. Och ett förslag på de allmänna riktlinjer för försvarsutgifterna mellan 2026 och 2030. Försvarsberedningen har ju också konstaterat att nästa försvarsbeslut bör tas ett år tidigare än planerat, år 2025 istället för år 2026. Något som möjligen kanske inte har fått särskilt mycket uppmärksamhet. Orsaken till att man väljer att ta beslutet, det är delvis effekten av covid-19-pandemin, delvis Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina, det ökade behovet av militär utrustning och självklart Sveriges anslutning till NATO. Innan jag lämnar över ordet till Hans Wallmark vill jag bara passa på att också nämna att det finns ganska väsentliga skillnader mellan den norska försvarskommissionen och den svenska försvarsberedningen. Den norska försvarskommissionen har endast kallats in fyra gånger sedan andra världskriget. Kommissionen är ett rådgivande organ till den norska regeringen i försvars- och säkerhetspolitiska frågor. Försvarsberedningen i Sverige är en parlamentariskt tillsatt grupp direkt av försvarsministern. Att den är parlamentarisk betyder också att slutprodukten allt som oftast är förankrad i riksdagen. Inte alltid, men väldigt ofta. Och då lägger den också till grund för kommande försvarsbeslut. Försvarsberedningens underlag i Sverige utgör alltså oftast beslutsunderlag, medan den norska försvarskommissionens rapporter är rådgivande till Stortinget. Mitt namn är Pasi Ukri och jag är säkerhetspolitisk programansvarig för Folk och Försvar och kommer moderera dagens seminarium. David Brun, som är programansvarig för försvarspolitik och har på ett väldigt bra sätt förberett det här seminariet, har tyvärr fått förhinder med kort varsel. Med det sagt lämnar jag över ordet till försvarsberedningens ordförande Hans Wallmark. Välkommen. Stort tack, Pasi, och kära åhörare och inte minst kära norska försvarskommission med ordförande Knut Storberget i spetsen och ledning. Det är ett sant nöje att ta emot norska försvarskommissionen. Delvis utav de skäl som Pasi redogjorde för, att det är lite olika tidsperspektiv. Vi har en försvarsberedning relativt ofta. Det handlar om att förbereda ett nytt kommande försvarsbeslut. Ni har den lite längre sikten. Och därför tycker jag att vi också kompletterar varandra väldigt bra. Sen är det ju en styrka att kunna ha två grannländer som dessutom delar Europas längsta landgräns. Men där vi talar samma språk nästintill. Där vi har så likartade värderingar, likartad kultur, likartat förhållningssätt. Men ibland också kommer till lite olika slutsatser. Det är en styrka. Det gör att vi verkligen kan komplettera varandra men också dra varandra framåt växelvis. Så stort tack för att den norska försvarskommissionen är i Stockholm här idag. Också stort tack till Folk och Försvar som möjliggör det här publika seminariet. Utöver ni som är här så finns det också möjlighet att följa detta digitalt via webbutsändning. Och det leder också i försvarsberedningens vilja att också ha öppenhet. I praktiken har vi ju arbetat sedan Folk och Försvars årskonferens, rikskonferensen uppe i Sälen tidigt i januari.
Så att det är ungefär 4,5 månader. Och det här är då andra gången som vi också har den här typen av öppet folk- och försvarsseminarium. Förra gången så var det ju om ekonomi, försvarsekonomi. Nu är det om norska försvarskommissionen. Till det så tycker jag ju dessutom att vi har ju då i den tidigare försvarsberedningen haft de korta, klatschiga rubrikerna. Motståndskraft, värnkraft. Er heter ju då, utöver försvarskommissionen av 2021, så heter den Försvar för fred och frihet. Och det är ju det handlar om. Så att även om vi kallar det motståndskraft och värnkraft, så har ju ni också sammanfattat det som är våra uppdrag. Försvar för fred och frihet. Dessutom till det, för er som har, jag fick den fysiska kopian idag. Den finns på Spotify också. Peter Hultqvist undrade exakt vad det var. Men i den tryckta versionen så har man ju den här kartbilden där alltihopa utgår egentligen från Arktis, och så tittar man ner på resten av Europa. Och det är så nyttigt ibland att anlägga den här typen av perspektiv. Och då ser vi också hur förbundna vi är i High North. Här har vi Svalbard, Norge, Sverige, Finland. Det ger också inte minst perspektiv på NATO-processen. Hur oerhört värdefullt det är, inte bara med Finland som NATOs 31:a medlem, utan även Sverige som dess 32:a medlem. Sen till saken hör, och det understryker både försvarskommissionen och det gör vi också i försvarsberedningen. Det vi verkligen ska påminna oss hela tiden. Det pågår ett krig i Europa. Det pågår ett krig i Europa i denna stund. Det får konsekvenser. Det måste få konsekvenser. Det tycker jag att ni i försvarskommissionen beskriver. Det är någonting som jag vill säga att vi, oberoende av partipolitisk hemvist, i den svenska försvarsberedningen också försöker påminna om. Och därför är vi nog också alla 11 riksdagsledamöter och sekretariat och experter i försvarsberedningen också väldigt stolta över Sveriges stora engagemang bakom Ukraina. Politiskt, ekonomiskt, humanitärt, men också militärt. Något som jag också har påpekat för den norska försvarskommissionen, det är att jag tycker att den svenska försvarsberedningen förhållande till våra norska vänner ska bryta mot ett av 10 Guds bud. Nämligen, vi ska stjäla. Vi ska stjäla det som är gott i den norska försvarskommissionens rapport. Vi kan till och med stjäla direkta formuleringar. Möjligtvis uppge källa, men det ni har tänkt som är klokt, rätt och riktigt, det finns ju ingen anledning för oss att försöka omformulera. Utan det är det här som också är styrka i det nordiska. Att vi lär av varandra. Återigen som jag sa, vi växeldrar varandra. Precis som Pasi nämnde så har ju försvarsberedningen lagt fram sin första delrapport. Det gjorde vi ju 26 april. Kontrollstation 2023. Jag har med mig den skriftliga versionen. Vi saknar dock bilder och i någon mening klatschig titel som norska. Men där vi, det vi gör i kontrollstation 2023, och det finns ju också att ladda ner på regeringens hemsida för den som är intresserad, det är ju då att vi tittar på hur vi nu implementerar det försvarsbeslut Sveriges riksdag ställer sig bakom 2020. Och vi är ju i praktiken mitt uppe i det. Och då finns det ju skäl att se att implementeringen har ju påverkats av pandemin. Rysslands fullskaliga invasion utav Ukraina. Det som också har lett som konsekvenser eller bieffekter utav det, ökade kostnader, ökad inflation, ökade olje- och gaspriser. Kanske inte berör Norge så mycket på ett negativt sätt, men det berör onekligen Sverige. Till det så kommer också ytterligare ett antal andra faktorer. Och då är det precis som Pasi nämnde, att vår slutsats är ju då att vi tycker att man tar in allt detta, inte minst också det militära stödet som vi gett till Ukraina, och förstår att det får konsekvenser. Och därför så är ju försvarsberedningens rekommendation att man tidigare lägger nästa försvarsbeslut. Istället för att vara gällande från 1 januari 2026 så menar vi att det skulle vara gällande från 1 januari 2025. Och därmed att riksdag skulle kunna behandla en proposition av regeringen under hösten 2024.
Och då passar det också väldigt väl in i att försvarsberedningens slutdatum för hela vår samlade rapport är ju då den 26 april nästa år, 2024. Vi ger också i kontrollstation 2023 ett förslag på hur man skulle kunna beräkna försvarsutgifterna till NATO. Det skiljer sig mellan hur vi i vanliga fall diskuterar försvarsutgifter som andel av BNP, då vi brukar titta på statsbudgeten och titta på de konton som går till försvaret, och hur man generellt sett redovisar in till NATO. Och då tar man ju in andra faktorer som till exempel momsen och vissa andra saker. Och då blir det ju en annan andel, den blir ju högre. Och då är det viktigt att man i debatten bestämmer sig för vad det man pratar om. Så att man inte blandar de här två olika begreppen. Och då menar ju vi från försvarsberedningen och även jag som dess ordförande att det är en styrka att Sverige sedan 16 mars förra året har en överenskommelse mellan alla 8 riksdagspartier om att vi ska gå mot 2% av BNP i försvarsutgifter. Sen har vi lite olika inriktningar på vad det ska användas till och exakt tidshorisont. Men att det är en styrka. Och sedan så har vi då också när det gäller den ekonomiska utvecklingen. Exakt hur ekonomin kommer att se ut och exakt vad vi ska göra, det blir ju då föremålet för de diskussioner som vi ska ha i försvarsberedningen nu under hösten och våren 23 respektive 24. Med det så tänkte jag be att den norska försvarskommissionen och framförallt Knut Storberget tar plats här framme och redogör för den. Jag ska också addera till det jag tycker är en styrka, och det är att Knut har ju då tidigare representerat Socialdemokraterna både i den norska regeringen och på Stortinget. Och jag tillhör ju Moderaterna i Sverige. Och även om det finns politiska skillnader så har vi också stora likheter därför att vi är sanna nordister. Och har också möts inte minst i Nordiska rådet. Och det gör att just den här nordiska dimensionen, det är något som framhålls av den norska försvarskommissionen. Det är någonting som jag tycker att vi själva också ska understryka. Det är en styrka att kunna dela, inte bara ett geografiskt område, för det gör vi. Inte bara dela en gemensam verklighet med en hotbild som finns, utan också ha denna värderingsmässiga och politiska gemenskap som är så stark mellan oss nordbor. Med det, Knut Storberget och den norska försvarskommissionen. Tack. Tusen tack, Hans. Du ska inte stjäla eller stjäla. Som tidigare justitieminister så må jag bara passa lite på där. Du ska få en gave. Och det är att vår text, den kan brukas. Så att du ska vara helt trygg på att ingen justitieminister och justitiemyndigheter kommer till att reagera mot dig i så hänseende. Och det är väldigt fint. Och förlåt till och på många sätt är det liksom avslutning för den norska försvarskommissionen, för vi avslutar nu vårt arbete, packar ned och det är överlevt till regeringen, så att nu är det upp till politikerna att hantera detta spörsmål framöver. Och det är fint att komma hit till Sverige och hit till Stockholm. Och inte minst när Folk och Försvar arrangerar detta. För det är mitt i kärnan av vårt budskap egentligen. Och jag i de korta minuterna jag nu har så är det någon punkter jag lyst till att peka ut. Vi har bråttom. Det haster. Och den norska krisförståelsen, slik vi skriver i rapporten, den är för lav, den är för dålig, den är för svag för att förstå egentligen vad slags situation vi står i. Och vi må heller inte göra detta till en övelse om vi når någon procenter av bruttonationalprodukt. Försvarskommissionen i Norge är väldigt tydlig på att det som verkligen nu gäller, det är att tänka operativ ämne i stor bredde. Först och främst så trenger vi en försvarsdebatt och en säkerhetspolitisk debatt som når flera människor och som aktiviserar. Att inte detta bara blir monopoliserat Hans till någon få i riksdagen, särskilt intresserade. Och som får kanske någon bevilgninger och så senare får käft för att man inte har genomfört det tillräckligt gott nog. Detta handlar om något mycket mer. Och särskilt när vi ser det säkerhetspolitiska trusselbildet som vi har sett på i ett 10-20 års perspektiv. Och som blir mer och mer sammansatt. Det är betydligt konventionellt inslag. Det ser vi i Ukraina. Men vi vet också att det är ett väldigt sammansatt hotbilde som vi är nödt för att hantera.
Och därför så har jag lyst att bara bruka några av dessa minuterna på att säga att det finns också en del förslag i den rapporten som du där kan höra som ljudbok, som det blir sagt, ligger bland annat på Spotify men också på andra plattformar. Så vill dere kunna höra att det är också här omtalt ganska många förslag som inte handlar nödvändigtvis om procentsatser och kronor och öre. Hvis vi gör detta bara till en procentdebatt så vill vi i alla fall från norsk sida, slik vi vurderer, tape. Norge har ju varit på 2%. Men vi hade inte något särskilt mer operativt ämne då. Så det, den övelsen som Forsvarskommissionen har gjort är ju egentligen att se på vad slags säkerhetspolitisk bild ser vi i den grad vi klarar att se 10-20 år fram. Och vad slags kapabiliteter måste vi bygga upp för att kunna ha en reaktionsevne mot detta. Och det är ju inte något tvivel om i förhållande till förslaget som ligger på bordet är rent ekonomiskt art att du kommer långt över 2%. Det kan man snakka närmast om en tillnärmad dubbling av det norska försvarsbudgetet. Med ökning på 30 miljarder ganska raskt. En tioårig linje hvor vi ska föreslå att avsätta 40 miljarder per år för ganska stora inköp och så öka driften ytterligare med 10. Men det är ingen värde i det. Ingen värde i det. Vi ska inte klara egentligen att få till en folklig mobilisering. Och de löften som beskrivs av Försvarskommissionen först och främst att få kapabiliteter till att virka, kapaciteter till att virka. Vi beskriver alltså en operativ evne i det norska försvaret som är betydligt lav. För dålig. Man måste få kapaciteter att virka i den förstånd att man både har egendom, bygg, anlägg och IKT och inte minst ammunition på plats. Vi är nött för i längre sikt som ett löft 2 ha en maritim satsning. Se på kartet. Läs historien och se på kartet som finnarna säger. Och ser man på Norge så vill man se att kysten och havet spelar en väsentlig roll både i norr men också söröver. Och vår roll som för exempel mottagare av allierat bistånd också med konsekvens in i hela Skandinavien är av stor betydning. Och det tredje vi pekar på är att man trenger egentligen vi har ett breddförsvar men vi trenger dybde i mycket större grad och då snackar vi också om en brigade extra. Vi snackar om löft på flera områden som ger oss den helheten. Det är det militära folkens så goda vänner. Men jag blir stadig stående vid och särskilt efter att vi har levererat att vi klarar inte att göra den jobben, hvis vi inte klarar att motivera till insats. Skapa någon politisk legitimitet runt de störelserna som faktiskt vi har pekat på. Det skall trots allt genom politiken. Och vi har erfaring därifrån, vi vet att det är många hänsyn att ta. Och statsbudgeten och statsfinanserna framöver är inte nödvändigtvis av en slik framtid att vi har liksom Sareptas krok att ta av, selv i Norge. Selv i Norge. Och därför så är vi helt avhängiga av att få till en folklig mobilisering runt detta. Och vår första test var ju egentligen den lydgrejen på Spotify. För det är ju någon stämmer som har sagt till oss att det där gör du inte. Det är inte en käft som vill höra på. Det är liksom det, vad det blir sagt, det kedligaste men kanske mest intressanta dokumentet du kan höra på. Och igår så hade 20 000 människor i Norge lastat ner från Spotify. Så vi är nött för att tänka lite annorledes hur vi når folk och hur vi når rätt så att folks hjärter knyttat till det frågsmålet. Och det handlar om folk i bredden, men det handlar också om folk i riksdagen. Det handlar om folk i Stortinget, så att man ser sammanhangen här. Och det som vi pekar på, och Kristin, min nästledare, ska komma in på det efterpå, vid sidan av liksom mer som de geopolitiska utvecklingsstreck och situationen knyttet till Ryssland, situationen i förhållande till det som nu sker med Kina, amerikansk uppmärksamhet knyttet till Sør-Kina-havet, så ser vi också ett trusselbild som är långt mer sammansatt och som utfordrar oss mycket mer. Och som vill utfordra oss i förhållande till hur vi organiserar beredskapsarbetet. Och där därför jag menar och jag har där si, för finansdepartementet hemma så är det lite sån där både till avskräckning detta men också något till beroligelse för finansfolk också i detta. Men vi är nöjda för att tänka en del parametrar för att engagera folk och få upp en annan typ av säkerhetsdebatt än det vi traditionellt har haft. Bara nämna någon punkter. Och det sitter folk här som har drivit med det här i många år. Enten i diplomang eller i andra fora. Vi är nöjda för, och särskilt med svensk och finsk NATO-medlemskap,
och ha en grundig genomgång i förhåll till hur vi har tänkt avskräckning och beroligelse. Det vill inte hjälpa mycket för Norge att fasthålla sina ganska hårdskårna erklæringer knyttet til beroligelse, hvis man har annen type politikk bare like ved, men nærmere den russiske grensen. Så det er en veldig viktig utfordring. Vi har sett på at organisering, styring og ledelse av forsvarssektoren er helt, vi er helt avhengig av å få et annen kaliber, et annen kvalitet i det, hvis man skulle kunne gjennomføre de forholdsvis store økonomiske løftene som en dobling av forsvarsbudsjettet faktisk innebærer. Vi er nødt for å få til en totalforsvarstankegang som er mye mer aktiv og relevant enn det vi noen gang har opplevd. Det er jo derfor vi egentlig avslutter vår debatt, eller vår skrivelse om at dette fordrer en nasjonal debatt som Norge aldri før har hatt. Og hvor det er egentlig den som kanskje egentlig dette har minst ansvar, er forsvarsministeren. Men hvor det er alle andre departement som må komme på banen. Vi vet at hvis vi får en krigsskueplass Gud forby i vår nærhet, så vil transportkapasiteten være helt avhengig av private aktører. Vi ser at det trusselbildet som har utviklet seg, slik at man slår til langt før man på mange måter definerer krig, selv om digitale trusler og digitale angrep i NATO-sammenheng kan også gå inn under artikkel 5 og slås ut helt, men som vil fordre at det er helt andre aktører enn de tradisjonelle militære som er på banen. Og jeg mener at også knyttet opp mot nærmest enhver sektor, altså helse, utdanning, you name it, så vil dette løftet fordre en helt annen nasjonal debatt enn det vi har sett tradisjonelt. Og en av grunnene til at jeg er ivrig på dette, og at Forsvarskommisjonen i Norge er ivrig på dette, å tenke helhet, jeg har sagt alvor, jeg har sagt at det må handles, vi har bråttom, og at vi må tenke helhet, det er jo det store mulighetsrommet som vi skal forklare våre barn. Våre ganske engstelige barn. Barn som i mange år har levd under en vedvarende klimatrussel og fått høre at deres fremtid er ganske usikker. Det er den oppveksten barna våre har, og barnebarn. Og som har levd i en pandemi nærmest innestengt på noen soverom, i hvert fall etter norske regler, den var jo ganske strenge til tider, som dere vet. Det er hverdagen. Og som har opplevd nå et krigsutbrudd, som han var inne på, i Europa, og som skaper utrolig mye utrygghet, så er det helt åpenbart at det å være tydelig, som vi er i denne rapporten, godt og tydelig, synes nå jeg, så er ikke det for å skape redsel for våre barn. Men det er først og fremst for å vise våre barn at vi tar tak. Det er mulig å gjøre noe. Dette er ikke et umulighetsbilde. Det er faktisk ganske store muligheter hvis vi tenker oss å bredde ut forsvars- og sikkerhetspolitikken i mye større grad enn vi har gjort. Det skal ikke være monopolisert inntil en general, eller i hvert fall så skal den politiske debatten være preget av mer enn pensjonerte generaler. Her må flere på banen. Og det mulighetsrommet, det handler jo faktisk om at man også i våre samfunn kan se betydelig handlingsrom i det nordiske samarbeidet hans. Og hvor vi faktisk har veldig lang erfaring for å kunne samarbeide ganske intensivt, både i forhold til lovverksutvikling, men vi har veldig like kulturelle og politiske standarder og prosesser, og som bidrar til at her har vi en kjempestor mulighet som nærmest ingen andre land i verden har for å til likhet, muligheter og etablerte samarbeidsstrukturer. Og ser vi på en del av det man trenger av ressurser inn i dette, så ser vi jo det at ved større fleksibel tenking inn mot det å rekruttere flere personer inn i beredskapsarbeid, det å være mer fleksibel i forhold til hvor det militære og sivile skillet går, vi skriver jo at det er i ferd med å bli utvisket, mer eller mindre, ja, så vil vi kanskje kunne oppleve at man i større grad får brukt ressurser som man bevilger inn i en sektor, mer i hele krisespektret. Og det fordrer politisk kraft, og det fordrer en politisk vilje til å, på en måte, også ta et oppgjør med ganske konservative strukturer. Og som har hatt egeninteresse i å verne om sine ressurser og sine maktmidler. Men det er et stort mulighetsrom for en befolkning som ønsker å trygge sine barn.
Och därför så menar jag att mycket av detta bör handla om något långt mer än bara hur vi gör budgeten i åren som kommer. Och därför så hoppas jag flera av er vill läsa och lytta. Och här är det ingen, det är inte något tyveri att citera eller att ta goda argumenter. Norge och Sverige har ju alla felles intresser. Som statsvalter landshövding i inlandet samarbetar dagligt med min svenske kontrapart. Vi har, alltså, riksgränsen är i realiteten ingen gräns. Det upplevde vi dessvärre under pandemin. Men vi har felles arbetsmarknad. Vi jobbar felles på beredskap. Vi har felles säkerhets- och beredskapsmässiga utmaningar. Ja, det har vi. Men vi har allt att tjäna på att göra detta samman. Och sånt sett så kan ju mycket av denna satsningen inte bli uppfattad som en destruktiv, håll på att säga, upprustningskraft. Men faktiskt bli något som man bygger vidare på, bygger välfärdssamfund på och som har stora möjligheter för framtiden. Tack så långt. Tack så mycket. Var det 17 minuter? Det var lite kortare faktiskt. Fantastiskt. Då har vi fullt med frågor. Du nämner just det här 30 miljarder och sen de här 40 miljarderna per år över en 10-årsperiod. Det är väldigt mycket pengar. Vad syftar det till? Är det att likna den tyska fonden som sattes upp? Var vill du se de här pengarna gå? Bra spörsmål. Vi har ju haft en diskussion i Försvarskommissionen i Norge om man skulle bygga upp fond. Och det har vi valt att inte göra. Så det är inte sånt sett ett tysk sajtenvände. Men det man gör och det vi föreslår är ju att budgeten ökas med 30 miljarder. Det är inte ett tal vi bara tänkt på. Det är ett tal vi har beräknat vad vi har behov för och fått god hjälp av Försvarets forskningsinstitut och andra aktörer. Och för övrigt blivit mött med en väldigt stor öppenhet i både försvarsdepartement och försvarssektor. Så mycket av beskrivelsen av försvarets operativa ämne kommer ju därifrån. Men 30 miljarder som ligger som en budgetökning. Regeringen i Norge har ju sagt att man ska upp på den nivån innan 2026. More or less. Så föreslår vi inte fond, men vi föreslår att man i en 10-årsperiode bevilger 40 miljarder vart år. En slags bindande avsättning. För att ge försvarssektorn en möjlighet för att ha större långsiktighet och förutsägbarhet i det man faktiskt ska köpa in av utstyr och kapaciteter. För vi har sett att det har blivit ett skille eller ett gap mellan det behov man har för att göra investeringarna och det som faktiskt blir bevilget av Stortinget. Och sånt sett inte fått fullfinansierat och det är en av orsakerna till att ting inte virker. Och så föreslår vi efter den 10-årsperioden har gått 10 miljarder till att täcka det andra gapet som ofta sker i försvarssektorn. Att man har fått kapacitet på plats, fått investeringen genomförd, men man har inte driftsmedel till att drifta det. Så det är tanken och logiken bak vårt valg då i förhåll till ekonomi, men inte någon fond. Vi har ju ett stort oljefond, så vi trenger inte fler fond. Är någon av oss menar. Vi talar ju även i rapporten om att förbättra samarbetet mellan militären, det civila och företag. Vad är det som behöver förbättras och vilka brister har ni sett när ni har gjort den här rapporten? Vi har ju egentligen sett att när det gäller totalförsvaret men också samarbete med militär och civila så har vi sett betydliga brister. Och tagit i betraktning att vi är så avhängiga av civil insats och privat insats närmast på alla håll, enten det är transport eller det är mat eller det är annan typ av logistik, så är vi helt avhängiga av på något sätt få en helt annan avtalskonstruktion runt det. Du har påpekat det, men det är ett stort lärrätt att bleka, jag klarar det. Så har vi också sett att man på strategisk nivå i Norge trenger en upprustning i förhåll till hur man tillnärmer sig strategiska spörsmål av en slik art och för att starta på toppen. Vi har blivit väldigt inspirerat av vad man gjorde i Sverige i fjol höstes, hvor man valde att göra ändringar i departementstruktur, minister för civilt försvar in i försvarsdepartementet. Vi menar att det är ett grepp för att få till bättre samordning. Vi menar också att, och vi föreslår att man bör värdera att ha en nationell säkerhetsrådgivare, bör absolut lägga en nationell säkerhetsstrategi för på toppen och kunna se detta samman. Och där vill ju de privata och de civila
också bli gitt en möjlighet för att få sina inpass och komma mer på plats än det faktiskt gör idag. Jag tänker en fråga som ofta kanske inte alltid glöms bort men inte nämns först, det är ju personalförsörjningen. Det är ju en väldigt stor debatt i Sverige om det. Vilka ser du är de största utmaningarna för personalförsörjningen i det norska försvaret? Det skriver vi väldigt mycket om och det kunde jag snacka väldigt länge om. Men det är uppenbart att de utföringsbilder vi ser säkerhetspolitiskt löser vi ju inte bara med pengar, men det är också spørsmål om personell. Så jag bara lyssna bara lägga det stickordet en gång till, flexibilitet. Att man är mer flexibel och det gäller egentligen över hela bredden. Större bruk av reservister. En utvidgelse av förstagångstjänsten. Egentligen en 20% ökning efter att alla dessa kapaciteter som vi beskrev är på plats. Av personellvolumet. Men vi vet jo att det är manglende händer, altså, som alla sektorer skriker efter händer i Norge. Slik att här må vi också evne att tänka flexibelt. Och det gäller för exempel att man må i större grad acceptera att folk kanske har sitt huvudvirke ett sted, men har ett engagemang, är en reservistordning som gör sitt till att man också deltar i beredskapsarbete. Inte bara det militära, men det gäller också det civila. Slik att du kan man måste dra växlar på alla. Och så kommer ju massa aspekter in i detta, allt från utbildning, det att möta ungdom väldigt tidigt i grundskola och vidaregående skola med kunskap om beredskap, antingen civilt eller militärt, skriver kommissionen om och menar vi att det är väldigt viktigt. Det är egentligen ganska förstämmande att så få i Norge nu är under förstagångstjänste och värnplikt. I hvert fall förstagångstjänste. Så det är mycket av den där uppdragande effekten som ligger i det, både för den som är i förstagångstjänste och de som lever runt, den har man både gått lite tappt. Så vi menar att det har en väldigt god effekt. Men man kan ju tänka flexibelt både när det gäller tidslöp och förstås också hur man selekterar människor. Alltså vilka människor är det vi ska ha in i detta? Det har kanske blivit så att det är de allra yppersta akademisk som kommer in då och så försvinner med en gång. Skulle man rekrytera på en annan måte? Slik att man också fick kanske mer stabilitet, större lojalitet, att man blev längre och som vill varit en kämpefördel för en verksamhet som försvaret. Stort tack. Glädje. Storberg. Glädje. Då ska vi lyssna på Kristin Wenner Brusgaard som är vice ordförande i Försvarskommissionen och chef för militär och underrättelseskolan och Christer Palin som är forskningsledare för försvarsanalys på FOI som ska ge två anföranden om just försvarspolitikens utveckling i Norden och dess betydelse för försvaret av vår region. Så jag lämnar ordet till dig först, Kristin. Tusen tack för det och tack för möjligheten till att komma hit och diskutera våra konklusioner och funn med dere. Jag hade tänkt att säga lite mer om den säkerhetspolitiska situationen vi beskriver i vår rapport. Fortelle litt om hvilke konklusjoner vi trekker på bakgrunnen av det med tanke på forsvaret av Norge, og så si noe om konklusjonene og anbefalingene vi har knyttet til forsvaret av Norden og nordisk samarbeid som et resultat av det. Som Knut er inne på, så maler jo vi et veldig alvorlig bilde av den gjeldende sikkerhetspolitiske situasjonen, og vi beskriver også at den sannsynligvis vil forverres i årene som kommer. Vi beskriver altså en situasjon der de sikkerhetspolitiske rammebetingelser for Norge og norsk sikkerhet er i veldig dramatisk endring. Og det innebærer et par elementer som jeg vil fremheve. For det første, som vi har vært inne på allerede her i dag, sikkerhetssituasjonen i Europa er en helt annen enn hva den var for kun kort tid siden. Russland og krigen i Ukraina viser et Russland som utgjør en betydelig utfordring og mulig trussel, og et Russland som vil fortsette å utgjøre en betydelig trussel i overskuelig fremtid. Vi skriver at et ydmyket og forvånet Russland er et farligere Russland og vil være det i lang tid. Vi beskriver også at den globale sikkerhetspolitikken endrer seg fundamentalt med den stormaktsrivaliseringen vi nå ser mellom Kina og USA, og at dette også vil påvirke sikkerheten i våre nærområder på en fundamental måte. Amerikanske militære kapabiliteter kommer til gradvis over tid å trekke østover. Vi ser ikke nødvendigvis dette den dag i dag. Fremdeles ser vi et stort amerikansk
pådrag i norske nærområder, og i dag har vi jo besøk blant annet av verdens største hangarskip i Oslo, så fremdeles opprettholder jo amerikanerne en interesse og en tyngde i sitt nærvær i våre nærområder, men over tid ser vi at maktbalansen, den militære maktbalansen mellom Kina og USA kommer til å trekke amerikanske kapasiteter østover. Det betyr at europeiske land må ta et mye større ansvar for egen sikkerhet, og det innbefatter også sikkerheten i våre nærområder. Vi beskriver også blant annet den teknologiske endringstakten og hvordan denne og de asymmetriske maktforholdene, også når det gjelder militære kapasiteter, kommer til å innebære nye typer trusler, og at vi kommer til å måtte være beredt på å møte tradisjonelle, konvensjonelle militære trusler, og også ikke-tradisjonelle, det vi kaller sammensatte trusler, som kan treffe oss både i fredstid, i en tilspisset situasjon, men også i en krigssituasjon. Vi skriver om at vi må nå være beredt på at en krigssituasjon faktisk også kan finne sted i våre nærområder og på vårt territorium. Og dette er en ny dimensjon vi må tenke gjennom på nytt i vår forsvars- og sikkerhets- og beredskapstenking. Som Knut var inne på, så beskriver jo vi da at gitt denne sikkerhetssituasjonen er ikke vi tilstrekkelig beredt og forberedt i norsk sammenheng. Og vi er veldig opptatt av vår evne til å gjennomføre fellesoperasjoner i det maritime domenet. Vi var inne på denne forsideillustrasjonen som vi har på rapporten vår, som skal synliggjøre nettopp denne maritime utfordringen vi har, og det behovet vi i Norge og i NATO har for å kunne forsvare våre interesser og våre ressurser i disse store områdene. Vi snakker jo om at vår geografi, våre interesser, men også våre alliertes interesser, innebefatter i stort når det gjelder forsvaret av Norge, operasjoner i det maritime og det kystnære. Det innebefatter jo også operasjoner på landterritoriet, men dette er i stort operasjoner som kan omfattes av en maritim satsing. Og der vi har et omfattende og økt behov for tilstedeværelse, for suverenitetshevdelse, for situasjonsforståelse i hele dette området, og for evne til å håndtere ulike typer trusler. Den nye nordiske sikkerhetspolitiske realiteten innebærer jo også at vi har et økt og utøket behov for evne til å tilføre og fremføre allierte forsterkninger, nå ikke bare til Norge, men fra Norge og videre østover for å forsterke Sverige og Finland. Og dette får også konsekvenser for denne maritime innretningen som vi snakker om. Og denne maritime satsingen er da ikke bare en satsing på sjøforsvaret, på nye fartøy. Det er også et felles operativt løft som innbefatter styrket luftvern, styrket dronekapasitet, styrket satellittkapasitet. Dette er altså et felles operativt løft over hele fjøla for å sørge for en forsterket norsk evne til forsvar i samråd med allierte. Og så er vi jo veldig opptatt av, som Knut også var inne på, at Norge ikke forsvares med militære kapasiteter alene. Vi må også benytte de sivile ressurser vi har tilgjengelig, og vi må stå på det benet av norsk forsvar som befatter seg med alliert integrasjon, interaksjon og våre nære partnere og allierte. Og da kommer vi beskriver jo i vår rapport hvordan norsk sikkerhet er fundamentert i den kollektive sikkerhetsgarantien i NATO, men også i våre bilaterale relasjoner med mange av våre nære partnere, inkludert USA, Storbritannia og Tyskland, men også åpenbart med de nordiske landene. Og dette er jo en dimensjon vi fremhever i ganske stor grad i rapporten vår. Dette nye mulighetsrommet som nå eksisterer for forsterket og fordypet samarbeid i en nordisk kontekst. Et utvidet NATO, som inkluderer Finland og også Sverige, vil øke nordisk sikkerhet betydelig, beskriver vi, og fundamentalt endre sikkerhetsdynamikken i vår del av Europa. Vi beskriver et betydelig potensial for et sånt forsterket og fordypet samarbeid, der en mulighet for en tydeligere og sterkere nordisk avtrykk i NATO utgjør en mulighet som nordiske land må utnytte
og benytte. Inkludert for å påvirke og videreutvikle nordisk og NATOs avskrekkingspolitikk på en måte som ivaretar at vår region forblir en region preget av lavspenning. Det er jo en utfordring som vil bli mer krevende i en situasjon der begge sider, både NATO men også Russland, er i ferd med å bygge opp sine kapasiteter og der vi vil få en ny maktbalanse også i våre nærområder som vi må ta høyde for. Vi beskriver også et omfattende potensiale for styrket samarbeid innenfor det operative domene, der man allerede har gjort veldig mye arbeid på luftsiden. Det er pågående diskusjoner om samordning av landoperasjoner. Vi snakker om sjøoperasjoner, men også muligheten for samordning av operasjoner knyttet til cyberdomene og det militære romdomene. Dette også er dimensjoner som må tas inn i en felles nordisk kontekst og dialog. Vi snakker om muligheten for å samordne planer og militær planlegging, inkludert plansyklusene i de nordiske landene. Vi snakker om en synkronisert tilnærming til NATOs styrkemål. Vi snakker om å utnytte det mulighetsrommet som eksisterer for store driftsfordeler, både når det gjelder anskaffelser av nytt materiell i en felles nordisk kontekst, og også når det gjelder vedlikehold av slikt materiell. Og vi snakker mye, som Knut var inne på, om personell og utdanningsdimensjonen, og hvilke muligheter som eksisterer for en forsterket og fordypet utveksling av både lærekrefter, men også studenter i en felles nordisk ramme, nettopp for å bidra til å bygge en felles nordisk mentalitet som må utvikles, både på det politiske nivået, på det militære, strategiske og operasjonelle nivået, men også fra bunn i måten vi utdanner, trener opp og videreutvikler vårt personell og vår kompetanse. Og så snakker vi også blant annet om muligheten for en utvikling av forsterket samarbeid knyttet til totalforsvar, som Knut også var inne på, at den måten vi nå må tenke integrasjon av militære og sivile kapasiteter også bør gå på tvers av våre landegrenser. All den tid samfunnssikkerhet og forsyningssikkerhet vil være naturlig å se under ett nå i det fulle og samordnede nordiske operasjonsteatret. Og vi anbefaler blant annet at en egen ekspertgruppe bør nedsettes for å se på nettopp dette spørsmålet knyttet til samarbeid om totalforsvar. Så vi beskriver således et mulighetsrom for fornyet, fordypet og forsterket samarbeid i nordisk ramme, innenfor rammen av NATO, men også innenfor eksisterende samarbeidsformer som NORDEFCO. Et felles og utvidet NATO vil øke vår felles og kollektive sikkerhet, og nå handler det om å finne de mest effektive og beste løsningene for hvordan denne styrkingen kan og bør se ut. Og vi håper jo at vårt bidrag, våre anbefalinger, vil være et virkemiddel og et bidrag til denne debatten om hvordan vi skal samarbeide enda tettere i nordisk sammenheng. Takk. Stort takk, Kristin. Ja. Jag tänker att du kan få sätta dig några minuter så ska vi lyssna på Christer Palin från FOI om han ser samma hotbilder och samma utmaningar framöver eller om vi får lite olika svar här. Varsågod Christer. Tack så mycket. Jag vet inte om det var den uppgiften jag fick riktigt, men vi kommer säkert in på det. Så, men tack för möjligheten att få med och kommentera den framtida försvarspolitiken. Jag jobbar ju som forskare och till och med på FOI så är det så att vi pysslar väldigt mycket med nuet nu och sånt som är viktigt på kort sikt. Så vi måste försöka ta oss upp ur den gropen och titta framåt lite. Så det här är en bra början. Den norska försvarskommissionens rapport är möjligen lite avskräckande i sin tjocklek då. Inte heller jag har läst den till fullo, men det har varit ett nöje att bläddra i den och läsa delar. Den är ju enormt grundlig och tycker jag är väldigt lättillgänglig. Även om man inte är professionell på det här området. Så man kan ju rekommendera alla att titta i den. Det kanske till och med en förebild för den svenska försvarsberedningen. Hur hänger då de norska och svenska perspektiven ihop inom försvarspolitikens område? Ja, alltså mycket har ju varit väldigt likt om en aktiv nedmontering av det nationella försvaret mellan sig 1990 och 2010 i alla fall. Och möjligen var Sverige ännu mer framgångsrika i detta än Norge. Det finns ju nyansskillnader. Sen
Faktum är att den svenska försvarspolitiken ändrades ju 2009, men det var ju retoriken som ändrades framför allt då. Och det Knut tog upp med angående liksom krisinsikt är ju helt fundamentalt. Jag jobbade med den operativa försvarsplaneringen i en period mellan 2009 och 2012, och halva tjänsten bestod i att övertyga folk om att man faktiskt behövde göra det här överhuvudtaget. Liksom. Och sen producerades massa krav på förmåga som naturligtvis var dåliga nyheter i hela försvarssektorn. Så. Och sen tog det kanske 5 år innan insikten fanns då i Sverige, och från 2015 så kom det ju de beslut då som också tillför resurser som gör att allt blir möjligt. Så ett successivt uppvaknande kan man ju verkligen tala om. Och jag tror att det är så i hela Västeuropa och i Norge förstås också. Och de här förstärkningarna som då kommer relativt sent i relation till omvärldsutvecklingen, de har ju långt ifrån fått fullt genomslag än. Så att, det har blivit bättre mycket när det gäller de förmågorna, men det är också mycket jobb kvar. Det, liksom, saker och ting tar lång tid. Mycket längre tid än vad vi tror. Vi glömmer hur det funkar i verkligheten. Så, och nu är fortsatt mycket sig likt från 2021 och framåt, tycker jag. Vi har de här akuta satsningarna för att fylla upp befintlig organisation med material och personal. Och även förnödenheter för övrigt. För att höja beredskapen då, och uthålligheten så fort det går då. Och sen har vi då särskilda satsningar för Norges del, och där jag förstår att de maritima ansvaren då blir en tung bara. De har ju inte Sverige som tur är då. Men vi har ju ett NATO-medlemskap som innebär en resa som börjar nu, eller kanske började 2009, men nu är den ju på allvar. Som kommer att ta motsvarande tid för oss att lösa ut. Vi pratar åratal där. Och sen har vi de här generella satsningarna på sikt och på hela totalförsvaret som då också innebär en tillväxt. Och nu det har nämnts att tidsperspektiven skulle vara så olika mellan Försvarsberedningen och Försvarskommissionen. Jag tror inte att de är det, utan vi pratar om ett 10-årsperspektiv för oss i Sverige också. Jag vet att det kommer att ta det för oss att realisera de här målen som vi har satt upp. Och det säger ju, tycker jag, Försvarsberedningen redan nu här på våren 2023. Den fråga jag fick var egentligen hur vi alla blir en del av NATOs avskräckning och försvar inom ramen för det kollektiva försvaret då. Och då skulle jag vilja framhålla några saker då. Vi kommer ju alla att få roller nu inom ramen för som alliansens strategiska operativa planering, alltså även Sverige och Finland. De rollerna kommer att se lite olika ut därför vi bor på olika ställen och vi har lite olika resurser. Och kanske den största förändringen kommer att bli chef för Sverige istället, eftersom vi blir ju inte en frontstat på samma sätt kanske som vi har varit förut då. Vi kanske kan komma in på detta. Och då kan man säga att Sverige och Finland kommer att bli klara nettotillskott. Det är inte tuttal om det. Men det kräver ju att de här förberedelserna som vi inte riktigt har kunnat göra hittills då, att de faktiskt görs. Men också att vi höjer våra förmågor på sikt så att vi kan uppfylla de mål som ligger i NATOs förmågeplanering. För de ligger ju en bit bort i tiden i praktiken, och framförallt genomförandet av de här målen då. Sen är det viktigt för Sverige och Finland att fatta att alliansen och inte ens USA då löser alla problem direkt i alla situationer då. I praktiken bygger mycket av avskräckning i NATO och även försvar då, åtminstone initialt på nationella förmågor. Och på i värsta fall ganska begränsat stöd initialt med hög beredskap då. Det kan ju vara då amerikansk närvaro eller någonting annat. Just nu finns det väl inga tecken på att den amerikanska eller den allierade närvaron kommer att öka i Norden. Vår hypotes är väl snarast att USA kommer, liksom när den värsta krisen är över i Ukraina, så kommer USA gå tillbaka till den nivå där de befann sig före 2022 då. Därför att aptiten på engagemang är inte stor i USA och så vidare. Sådär. Så är det väl. Den tredje saken jag vill framhålla, det går under rubriken strategisk gardering, tror jag, eller så i er rapport, gör inte det. Och det handlar om annat internationellt bilateralt och multilateralt samarbete. Och det är ju väldigt tydligt uttryckt vad det handlar om, nämligen att alliansen löser inte alla uppgifter, man måste ha annat samarbete. Och då är det ju en nöt för Sverige och Finland att förstå hur vi ska ta med oss det samarbete vi har byggt upp så här långt då, inte minst då inom Norden, in i alliansen. Och det är ju helt klart att det nordiska samarbetet kommer bli en fantastisk tillgång för oss själva och även för alliansen när den väl börjar fungera vid en kris. Det tror jag alla är helt överens om.
Och som en sista tanke då, så kan man väl konstatera att viljan och möjligheterna, de är ju bättre än någonsin för nordiskt försvar. Men djävulen sitter i detaljerna då. Och det kan handla om vilken balans man ska ha vad gäller förmågor och agerande i vad gäller avskräckning och försvar. Men också liksom den konkreta styrkebalansen i olika situationer gentemot ett Ryssland som blir aggressivt då. Kanske framförallt i norr då, där vi kommer att få ta ett stort ansvar. Och i det sammanhanget måste man titta närmare på de strategiska förutsättningarna i varje situation. När uppstår konflikten? Var är stormakterna? Vad har de för andra engagemang när det händer något? Och också hur ser det ut med de operativa taktiska förmågorna i vårt område då? Som kanske väldigt mycket kommer bygga på våra egna i den aktuella situationen. Och det bedömer jag inte färdiganalyserat. Och bland annat därför så har FOI tillsammans med FFI inlett ett arbete med operativa spel i år. Där vi ska försöka titta närmare på det där för att bli lite klokare. För vi ser ju att i många lägen så kanske det inte kommer att vara så gynnsamt för de nordiska länderna. Givet då att det kanske i värsta fall blir ett återtagande för rysk förmågan på en 5-10 års sikt. Och där vill vi ju absolut inte hamna. Slut. Jag stannar där. Kristin för lite frågor. Ni pratar ju om utmaningen att USA blickar österut, vet att isarna smälter i Arktis, man börjar lägga ett större fokus där, vi har snart sett Norden i hela NATO, fortfarande kriget i Ukraina. Vad ser ni som de största utmaningarna framöver, eller måste man bolla alla de här samtidigt, eller finns det någonting man kan peka på att just det där behöver vi lägga fokus på? Kristin? Vi står jo i en veldig spent sikkerhetssituasjon i Europa som påvirker også våre umiddelbare nærområder. Så jeg tenker jo at umiddelbart så handler det jo om å deliberere og fatte beslutninger omkring hvordan vi skal innrette oss i forhold til å håndtere den sikkerhetssituasjonen som eksisterer allerede i Europa og den tilspørsmålet. Spissede situasjonen som eksisterer i dag mellom NATO og Russland. Og det er jo en situasjon man også har opplever og kjenner på kroppen både i Finland, men også i Sverige vil jeg anta med tanke på hvordan man skal innrette seg for å håndtere de daglige utfordringer som kan oppstå. Også en eventuell eskalering av situasjonen i Europa, så det er jo det som er den aller mest presserende situasjonen og utfordringen som må håndteres. Samtidig så er jo vi veldig opptatt av disse langsiktige utfordringene som egentlig, som Knut også indikerer, i hvert fall fra et norsk perspektiv, krever umiddelbar handling i dag for å stille oss i en bedre posisjon for å håndtere også andre typer utfordringer på sikt. Og som Knut også påpeker, så er jo vi opptatt av i vår rapport å fremheve nettopp det at vi allerede er i en tilspisset situasjon der vi rett og slett ikke har tilstrekkelig ressurser og er tilstrekkelig samordnet for å håndtere det vi allerede står i. Nej, men jag tror på kort sikt så måste vi hantera kriget mot Ukraina, så är det ju. Och där finns det ju en bra enighet i väst som vi vill säkerställa att den finns kvar. Så att jag kanske inte är så orolig för det, även om man kan tänka att i opinionerna i en del länder kan börja svikta. Jag tror också att det är viktigt nu att vi tänker att vi ska inte flytta på för många mål nu. De mål vi har satt upp måste vi försöka hålla fast vid ett tag, för att annars kommer inte att försvaren kunna lösa ut uppgifterna. Problemet tror jag, det stora är ju det här att om man tittar lite mer på sikt så måste vi hålla med flera saker i huvudet samtidigt. Och vi måste också göra tyvärr ganska långtgående antaganden om omvärldsutvecklingen för att få till den här försvarspolitiska tillväxten som vi har skisserat. Och då är det väl tyvärr så då att Ryssland kan bli starkt igen och sen kan då gemenskapen och enigheten i alliansen börjar vittra, och absolut är det så att inget talar för att USAs engagemang i Europa kommer att öka. I bästa fall är de kvar här och har en hög beredskap att komma hit igen om det skulle behövas. Så skulle jag vilja beskriva. Vi måste ju tänka 10-20 år framåt i praktiken när vi pratar försvarspolitik då. Så att, ja. Mm-hmm.
Kort sista fråga. Vad är de största skillnaderna mellan norsk och svensk försvarspolitik? Hoten ser ju ändå lite liknande ut. Och vad kan vi lära av varandra? Vad är skillnaden? Vad kan vi lära? Ja, vad är skillnaden? Vad kan vi lära? Ja. Det är ju enkla svaret är just att Sverige har naturligtvis väldigt mycket att lära nu. Vi ska ju försöka bli medlemmar i en allians. Och det, tror jag, det är en uppgift som vi absolut inte kan ta lätt på. Och de erfarenheter som finns från Norge och andra medlemmar är ju, måste vi bara ta till oss. Så är det ju förstås då. Det är väl det enkla svaret. Sen är det självklart så att för Norge blir det också en förändring i att det nordiska samarbetet måste tas på allvar på ett helt annat sätt och integreras i försvarspolitiken. Självklart är det så. Så att, annars tycker jag försvarsberedningsordförandens beskrivning av att vi kan växeldra är utmärkt. Då. För vissa saker kommer man på i Norge först och tvärtom. Då, så. Ja, jag tror jag bara kan säga mig enig i det. Alltså det är ju NATO-aspekter som utgör det, hoppas jag, den omedelbara olikheten också i förhåll till tradition och kultur, hållt jag på att säga. Vi har haft en diskussion om detta tidigare idag också, i vilken grad NATO-tillhörigheten präger Norges strategiska kultur. Den präger ju Norges strategiska kultur i väldigt stor grad, gitt att detta har varit ett fundament för norsk säkerhet sedan vi blev medlem av NATO i 1949. Så det är ju en olikhet där. Samtidigt är det ju många likheter som Hans var inne på inledningsvis också i förhåll till vår tänkemåte, vår politiska situation, vår säkerhetspolitiska utfordringsbilde och så vidare, som gör att vi har ett otroligt gott utgångspunkt för att samordna oss. Och så är det ju nog med att hotbilden är, som du säger, likt. Samtidigt ser geografin vår relativt olik ut, och det innebefattar att de strategiska utfordringarna hotbilden faktiskt representerar i förhåll till våra respektive territorium ser olika ut. Men nu är vi i en situation, i vart fall på sikt, där svensk NATO-medlemskap, finsk NATO-medlemskap innebefattar att detta är en fälles strategisk, ett fälles strategiskt hot som vi alla i samråd må hantera. Och det innebefattar ju en vidareutveckling av vårt samvirke och så vår måte att tänka omkring den utfordringen på. Mm. Jag kan bara hålla med om att det finns saker att lära varandra eller hotbilderna. För de är i stort de samma, men sen finns det många detaljer som till exempel Sverige inte har brytt sig om på många år när det gäller nordområdena, och omvänt då när det gäller Östersjöområdet för Norge. Som där vi behöver prata om detaljerna för att kunna göra saker gemensamt. Det är inte viktigt, det måste, ungefär rätt räcker inte. Stort tack, Kristin. Då går vi vidare och ska höra lite reflektioner från några av den svenska försvarsberedningsledamöter. Så jag bjuder upp Anna Starbring, riksdagsledamot för Liberalerna, Peter Hultqvist, riksdagsledamot för Socialdemokraterna, och Hanna Gunnarsson, riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Ja, ni kan alla ställa er samtidigt, tänkte jag. Ska vi sätta igång? Ja. Tack så mycket för det, och alltid fantastiskt roligt att träffa våra nordiska grannar, och i det här fallet och våra norska vänner. Vi har haft utbyte i försvarsberedningens arbete redan, och jag hoppas det ska fortsätta. Det nordiska samarbetet, det har fått en förnyad relevans. Erfarenheten från pandemin ger ju viktiga lärdomar om hur viktigt det är att vi vårdar våra relationer och vårt goda samarbete. Och det allvarligt försämrade säkerhetsläget efter Rysslands fullskaliga invasion mot Ukraina är ju förstås omskakande för våra länder. Väpnat angrepp kan inte uteslutas, har vi fått höra här i Sverige. Och det ställer förstås vår situation i ett ljus som är viktigt att ta till sig. Det är farligt, och som vi hörde från den norska försvarskommissionen så är det också brott.
bråttom. Det här manar ju till handling, och det försöker vi också i försvarsberedningen verkligen ha som fokus, att det ska vara handlingsinriktat. Just nu är vi ju inne i en fas som Hans inledde med att berätta, där vi analyserar säkerhetsläget, och till hösten går vi vidare med mera konkretion och mera action. Putins förhoppningar om att snabbt slå ner det ukrainska motståndet kom på skam. De slåss för sin frihet och därmed också för vår frihet på ett sätt som är fantastiskt och mycket, mycket imponerande. Hans förhoppning om att Sverige och Finland skulle hållas utanför NATO, den har grusats också. Tack Norge för stödet i våran medlemskapsprocess. Och Putins ambition att splittra Europa har ju inte heller lyckats. Tvärtom. Åter så ser vi att Europasamarbetet stärks i kriser. Norge är ju tyvärr, tycker jag, inte medlemmar i EU ännu. Jag noterar att det finns en gryende debatt i frågan. Men hela Norden har ju naturligtvis ändå en stor nytta av om vi i Norden samarbetar och att EU kan samla sig med kraftfulla insatser mot Ryssland. Och sen får vi väl säga välkomna till Norge den dag ni vill vara med i EU. Finland som ny medlem i NATO och Sverige som väntar på tröskeln till försvarsalliansen, det innebär ett stort skifte i våra länders försvars- och säkerhetspolitiska inriktning. Och det här ger, tycker jag, också ny näring till vårt gemensamma nordiska samarbete som kan bli betydelsefullt. Banden som finns mellan oss är starka, de kan bli ännu starkare, och vi kan behöva fördjupa det här arbetet och önska det också i alla de fem nordiska länderna. Men då vill jag också lyfta fram betydelsen av att vi inkluderar de baltiska staterna i det här arbetet framåt. Och då talar jag inte bara ur ett försvars- och säkerhetspolitiskt perspektiv, utan överhuvudtaget i integrationen mellan våra länder i Östersjöområdet. Vårt kommande medlemskap i NATO från svensk sida, det är som sagt en stor förändring i vår försvars- och säkerhetspolitik. Vi försöker lära av Norge förstås, få lite vägledning in i detta. Och vi har gått in med vår ansökan utan förbehåll vad det gäller baser, trupper, kärnvapen. Och det menar jag är viktigt för oss, för att det ger Sverige förutsättningar att forma vår roll som en aktiv, ansvarstagande och trovärdig NATO-medlem som har full frihet att fatta strategiska beslut givet utvecklingen framåt utan att låsa oss i förväg. Ryssland vill inte se oss eller Finland som medlemmar i NATO och hotar med svarsåtgärder. Och vad det kan innebära, det vet vi inte. Man säger att de ska utformas utifrån hur våra länder väljer att forma våra medlemskap. Men sånt där hotfullt skrammel får ju inte hindra oss från att vara aktiva och bli de här fullvärdiga medlemmarna. Tvärtom så tycker jag att det är en signal om hur angeläget det är att vi snabbt integreras i det här samarbetet. Bara några ord om det nordiska samarbetet generellt. Jag är också medlem i den svenska delegationen i Nordiska rådet. Och jag är ganska ny medlem där och slås av att det finns, vad ska man säga, utvecklingspotential i hur vi samarbetar där. Det behövs en förnyad relevans. När man har gjort undersökningar, frågat invånare i Norden, vad tycker de är viktigt egentligen? Då gjordes det en undersökning 2021. Och då svarade det fanns ett stor samsyn i att säkerhet, trygghet och beredskap och klimatfrågan, det är teman som man vill se ett fördjupat samarbete. Man tycker det är viktigt att vi som är politiker i olika nordiska länder faktiskt samarbetar kring det här på nordisk nivå. Då tycker jag att det är ett ansvar för oss att verkligen göra det. Det där betyder att Nordiska rådets arbete behöver utvecklas. Det vilar på ett gammalt avtal, Helsingforsavtalet, som har många år på nacken och som hade en stor relevans från början, men med tiden inte riktigt lever upp till det. Nu ska vi kanske inte låta sådana här dokument hindra oss, utan helt enkelt ta oss an arbetet och ansvaret för att försöka få en gemensam plattform och en gemensam bild av våra förutsättningar här i Norden när det gäller både utrikes-, säkerhet- och försvarspolitik. Jag stannar där. Tack. Peter, dina reflektioner från norrmännen? Tack så mycket. Först bara en liten korrigerande kommentar.
När vi bestämde oss tillsammans för att vi skulle söka om NATO-medlemskap så var uppgörelsen mellan mitt parti och regeringen att vi skulle markera inga kärnvapen på svenskt territorium, vilket dessutom inte är aktuellt och vilket dessutom ingen kräver. Vi sa också inga NATO-baser på svenskt territorium, och det här är samma politik som man har i Norge. Jag vill bara ha det sagt. Sen är det ju så att Host Nation Support, övningsverksamhet och en lång rad andra aktiviteter och arrangemang kommer att kräva närvaro och också kanske förhandslagring och liknande saker. Men det är en annan fråga. Jag har läst delar nu då lite snabbt, och framförallt är det intressant att läsa avsnitten då om det nordiska samarbetet. Och här är det så då att Nordefco är ju en organisation som har utvecklats väldigt starkt. Och jag hade ju förmånen att få dels vara ordförande i den här organisationen under en period och dels delta kontinuerligt på sammanträdena under 8 år. Och såg ju hur det här nordiska samarbetet växte ut och hur det skulle bli i förlängningen naturligt att göra det som står här i den här rapporten. Där man skriver så här: försvaret av det nordiska området vill nog kunna planläggas och organiseras på en långt mer helhetlig måte. Det förutsätter ett fälles operativt planverk i Norden, och det må utvecklas fälles doktriner, taktiker, tekniker och procedurer. Det här är den fullständiga logiken i förhållande till det arbete som redan har lagts ner inom ramen för Nordefco. Och det här anser jag att det här bör göras så fort som möjligt, oavsett när Sverige kommer med i NATO. Det här bör man börja med nu. För att det här måste göras, och det blir en total icke-logik om Sverige inte ingår i en samlad planering för Norden på grund av att en del förhindrar oss från att komma med i NATO samtidigt som Finland. Så att det här är ett centralt och viktigt avsnitt. Man skriver också här i rapporten att man vill ha ett nordiskt försvarskoncept. Det är också väldigt viktigt, för att det skapar ju den här helheten. Och då handlar det om totalförsvar. Det är hela alltihop, det vill säga både det militära och civila försvaret i en helhet. Och det skriver man vidare om att man vill ha en expertgrupp. Jag skulle hellre vilja säga försvarskommission. Det var det begreppet som Thorvald Stoltenberg en gång i tiden använde och som vi skulle kunna ta upp. För då kan man göra det så att man parlamentariskt har representation också från de olika länderna. Och då kan man sy ihop det här med mycket större styrka och politisk tyngd än om man bara samlar då en grupp då utav experter. Och Nordefco då, som skriver man här om att Nordefco kan vidareföras som ett konsultationsorgan och bidra till ett ökat tempo och effekt av kommande planprocesser. Vi har en mekanism inom ramen för Nordefco idag att vi ska kunna göra så kallade kriskonsultationer. Det har använts vid något tillfälle. Men det här föranstaltar ju egentligen om att man skapar Nordefco som en starkare body, så att det kan bli liksom en större tyngd än bara att man konsulterar varandra i kris, att man också har det här som ett organ som kan agera i kris på ett annat sätt tillsammans. Alltså det jag ser framför mig här, om man nu ska prata om det här med att stjäla idéer eller utnyttja eventuella gåvor, det får man väl välja själv. Det här skulle vi, Valmar, kunna kopiera i försvarsberedningen. Det kan även Tommy Åkesson, som är nu generalsekreterare i sammanhanget, lyssna på. Att det här är ett väldigt bra kapitel, och jag kan lova att jag kommer att ta upp de här sakerna i försvarsberedningen och aktivt driva dem. Och håller ni inte med mig så får ni förbereda er på att ta den debatten. Så att det här tycker jag är väldigt bra. Och vi måste se Norden som en helhet, och vi måste förstå också att vi kan bli en väldigt tyngd inom ramen för NATO. Vi är alltså världens elfte största ekonomi om vi lägger ihop vad vi har i de här länderna. Tittar man på försvarsmakten, om vi lägger ihop, så har vi 250 stridsflygplan. Det är rätt så mycket det, om man börjar titta på hur balanser och annat ser ut. Jag lyssnade på hur man ville disponera norskt försvar med marina resurser uppe i norr och med fler fregatter, någon mer ubåt
och sen att man skulle satsa på det här med brigader. Det är klart att vi i Sverige också måste titta mer på brigader. Vi måste titta på landstridskraften. Vi måste titta på arméns storlek. För att var och en som har följt kriget i Ukraina begriper ju att det är på marken väldigt mycket avgörs. Även om naturligtvis luftherravälde och sånt har en stor betydelse och hur man agerar för att ge landstyrkorna möjligheter att agera på ett effektivt sätt. Vi måste också titta i försvarsberedningen på Östersjön. Vi måste titta på vår undervattensförmåga exempelvis. Så att jag kan se, även om vi ligger geografiskt olika, så kan jag se paralleller till det ni gör till det som vi måste göra sen i vårt försvarsbeslut. Jag är medveten om att jag går händelserna förväg, men jag har i alla fall en uppfattning om ungefär vad som behöver göras. Slutligen, vi behöver en gemensam armé, framförallt på Nordkalotten. Norge, Sverige, Finland tillsammans i försvaret utav det här landområdet. Och här handlar det om, precis som i det övriga egentligen, att hur fördelar vi upp resurserna och förmågorna för att skapa bästa möjliga effektivitet i vårt försvar då. Så att det är viktigt. Och där kommer ju naturligtvis att tvingas diskutera hur ska logistiken se ut, hur ska den samordnande kommandoenheten se ut och så vidare. Det är sådana frågor som då kommer upp. Och sen naturligtvis den marina miljön i Östersjön blir lika viktig som Västerhavet och den norska kusten. För hela det här operativa området hänger ihop. Och kontrollen över Öresund, den är alltså djupgående strategisk i de här sammanhangen. Och där har vi ju redan nu avtal, Norge, Danmark, Sverige, kusten från Oslo ner till Öresund som vi kan verkställa. Och vi kan göra många, många fler avtal om allt möjligt. Så att jag ser det här som en väldigt positiv fördel och det här ska användas i det svenska arbetet. Tack så mycket. Stort tack, Peter. Hanna, reflektioner? Tack så mycket, Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Det känns ju lite speciellt att stå här omgiven av fartyg med unionsflaggor när vi pratar om Norge och Sverige. Vi slås ju såklart allihop av liksom de stora likheterna mellan våra länder överlag. Men vi har ju också skillnader, framförallt i vår historia. Jag var på seminariet tidigare idag om den norska, eller förintelsen av de norska judarna. Och det arbetet som görs med hågkomstresor, vilket ju verkligen visar på att vi har olika historia och därför också har gjort olika vägval. Från Vänsterpartiets sida så är vi ju mer intresserade av ett nordiskt samarbete än ett NATO-medlemskap. Vi är fortfarande emot NATO-medlemskapet och skulle ju gärna säga att vi hade fördjupat det nordiska istället. Men nu kommer det ju bli ett NATO-medlemskap, antar jag, någon gång framöver. Och då ser vi ju gärna hur vi jobbar med Norden i NATO. Hur vi som nordiska länder tillsammans ska kunna göra bra saker i den försvarsallians som vi kommer ingå i. Kärnvapenmotståndet är en av de viktiga sakerna. Vår syn på folkförankring som ni var inne på är väldigt viktigt i detta. Vår syn på öppenhet i våra demokratiska samhällen är väl någonting som vi kan sprida vidare till andra allierade i den där alliansen. Just att faktiskt kunna visa på att ett starkt och tryggt samhälle är också ett öppet samhälle, ett demokratiskt samhälle och ett jämlikt samhälle ur mitt perspektiv. Det civila försvaret, där har vi väldigt lika samhällen där jag tror att vi kan samarbeta väldigt väl. Jag är också väldigt glad över att vi har fått en minister för civilt försvar, för jag tror att det verkligen sätter fokus på de frågorna. Och jag inspireras mycket av det som ni tog upp om kunskap. Kunskap om beredskap och liksom den folkförankring som det ger, men också den viljan att hjälpa till som jag tror att folkförankring och kunskap leder till. Vi har sett i Sverige ett väldigt stort inflöde av personer som vill utbilda sig och vill hjälpa till i hemvärnet och i de frivilliga försvarsorganisationerna. Och det är någonting som stärker våra samhällen på både den militära och den civila sidan när det gäller att ha ett starkt samhälle som vi kan försvara mot krig men också mot stora civila kriser.
Vi behöver ju prata om Arktis som vi delar. Och klimatförändringarna och klimatkrisen som såklart påverkar Arktis väldigt, väldigt mycket, men som också påverkar hela våra samhällen överlag. De skandinaviska länderna är bra på att inse detta, att forska om detta och att faktiskt prata om klimatförändringen som ett säkerhetsproblem på ett seriöst sätt. Jag tror också att vi ska verkligen ta fasta på de gemensamma möjligheterna med materielinköp. Och jag noterar att vi pratar om samma saker när vi pratar om personalfrågor. Att vi pratar om i Sverige både löner och arbetsvillkor. Hur får vi personal att stanna i försvaret? Hur får vi fler att utbilda sig och förstå betydelsen i det civila försvaret? Ni pratar om näringslivet, det gör vi också. Och att vi ser samma utmaningar på den sidan. Men jag ser fram emot ett bra samarbete, liksom ett Norden i NATO. Hur gör vi det på ett bra sätt? Och hur kanske sprider vi våra goda exempel till de andra länderna som vi nu eventuellt kanske framöver kommer vara allierade med? Tack. Stort tack för att ni gav era reflektioner. Tack så mycket. Då ber jag Knut, Kristina och Christer kom upp igen, så öppnar vi upp för publikfrågor. Så att medan de gör sig redo, så om det är några små frågor, tänka på dem. En liten mick kort, så att om Knut ställer sig lite på hörnet så kommer Karin här. Fråga. Ja, absolut. Så, du får den här. Ja, så kan jag köra den här manier. Jag sänder det till dig. Fungerar mikrofonen? Den fungerar. Ja, något också. Tack för utomordentligt intressanta genomgångar eller intressanta presentationer. Jag har två små frågor och en kommentar faktiskt. Den ena frågan. Den norska försvarskommissionen ser ju annorlunda ut än en svensk försvarsberedning. Bland annat med representanter för näringslivet i kommissionen. Hur har det påverkat? Det vore intressant att höra några kommentarer om det. Sen till Christer. Du sa vårt bidrag till NATO. Ja, men hur ska vi se på det? Ska vi se att vårt stora bidrag är det vi råkar ha tillgängligt idag? Är det samma sak som alliansen eventuellt önskar sig på sikt? Vi kanske måste fundera på hur vi omformar försvarsmakten. Slutligen, både våra norska vänner och Peter Hultqvist nämnde Norden som ett gemensamt operationsområde. Vi ska slåss tillsammans här, Sverige och Norge, Finland också. Peter nämnde till och med en gemensam armé på Nordkalotten. Och nu väcker jag bara tanken, jag vill inte ha något svar. Men kanske vi då skulle utbilda våra officerare tillsammans. En gemensam försvarshögskola till exempel. Tack. Stort tack. Knut? Ja, tack för ett gode spørsmål och goda betraktningar. Till det sista så menar jag att det är, vi beskriver ju nettopp utdanningsmöjligheterna i Norden i fällskap. Slik att med en god dose flexibilitet så tror jag man ville kunna få till väldigt mycket, också utöver utbildning, men också en felles kulturförståelse och en kulturbygging. Så det menar jag kan vara väldigt viktigt. Och vi har ju någon anslag allerede till samarbete över landgränser i förhåll till kompetensutveckling, men där detta är ju ett av de områden där vi menar att här har vi stora möjligheter. Men det var ditt första spørsmål som egentligen gav mig möjligheten till att säga det jag inte sa när jag hade den korta inledningen. Och det är att försvarskommission var ju väldigt brett sammansatt. Var alla partier som är representerade i Stortinget, då går över spärregränsen, men de flesta partier då var representerade i kommission. Så var näringslivets huvudorganisation och norska LO eller facket som också representerat. Ved siden av et bredt innslag fra akademia og også selvfølgelig politi og forsvar.
Slik at en del av utfordringene våre var jo, en ting var å skape enighet på tvers av politikken, og det klarte vi jo langt på vei. Vi har egentlig ganske lite dissenser. Vi har noen to særuttalelser fra partiene Rødt og SV. Men i veldig stor grad så må vi kunne si at dette står vi samlet om, både situasjonsbeskrivelse og utfordringsbildet. En ting er den partipolitiske enigheten, men det samtidig at vi gjør det sammen med representanter fra næringsliv og akademia, mener nå jeg gir en veldig styrke og legitimitet til dokumentet. Og på siden er en lakmustest på om det er mulig også å tenke seg i politikken, les i Stortinget, om man har en mulighet til å samles om det som vi foreslår som et så prosessuelt politisk forslag, at regjeringen initierer et bredt politisk forlik, som på mange måter kan trekke opp en 10-årslinje i forhold til blant annet bevilgninger. Men at næringslivet var til stede i kommisjonen har avgjort, og også fagbevegelsen vil jeg si, har avgjort hatt en betydning knyttet til hvordan i hvert fall noen av oss kommisjonsmedlemmer etter hvert forsto og ønsket også å utvikle samarbeidet med næringslivet. Så det har vært særs viktig, og jeg tror sånn kommisjonsarbeid også vi slår begge veier, at vi tar det med oss tilbake der vi kommer ifra. Og vi har jo lært, og vi har sett, slik at vi også kan påvirke våre nærmiljøer, enten vi sitter som landshøvding eller som næringslivsleder, eller for den saks skyld som representant i et eller annet politisk parti. Våra förmågor då? Jag tror att man måste tänka att vi har två uppgifter. Vi måste försvara vårt eget territorium och vår suveränitet. Och sen har vi en uppgift till, och det är att bidra till det gemensamma kollektiva försvaret utanför vårt eget territorium. Och de kommer alltid att finnas. Till början med så kommer man till bordet med det man har. Och efter ett tag så kan man möjligen ha byggt upp lite fler förmågor. Och nu finns det ju en diskussion om att Sveriges roll, jag var lite inne på det, kommer att ändras från att vara en frontstat till att bli mer av en bakestad med stat med kanske större ansvar för än vi har tänkt oss för att bidra till styrketillväxten inom alliansen och försvaret längs den östra flanken. Vi får se hur det blir. Jag har ingen inblick i den regionala planering som nu håller på att byggas fram, och hade det kunde jag inte berätta om det, för det är ju hemligt då. Så jag tror att det kan bli vissa förändringar. Jag tror att de kommer inte bli dramatiska på kort sikt, men efterhand så kommer det säkert att ställas lite andra krav än vad vi skulle ställa enbart själva på operativa förmågor. Och sen så kan man väl säga det att nu är vi inriktade på att bli väldigt lojala och lydiga medlemsstater, för det är så man gör antagligen när man går in i en ny klubb. Men om man tittar bakåt historiskt så är väl erfarenheten från NATOs förmågeplanering att ungefär 50% av de mål som delas ut de uppnås. Och det beror ju på att länderna har olika avvägningar att göra, inklusive väldigt nationella intressen som de också måste tillgodose. Så vi får se var vi hamnar, men självklart ska vi ha en öppenhet att ändra på vissa saker. Initialt så tror jag NATO kommer att titta på våra styrkor och se vad vi kan göra med dem, och sen får vi se vad vi, eller alliansen ser vad vi kan komma till med bordet om 5 och 10 år då. Slut. Någon annan som har en fråga? Ja. Tack så mycket. Ja, Mats Gunnarsson, Bilkåren. Stort tack. Vi jobbar ju med frivilliga resurser för att förstärka både den gröna och den civila sidan. Vi utbildar 1600 specialister till hemvärnet, specialistbefattningar där, och 1000-tal till civila sidan. Och det kanske, det, när jag läste en del av det här innan jag kom hit, så ser jag ju att ni lyfter i den norska utredningen just hur gränsen börjar suddas ut mellan det civila och det militära. I Sverige har vi ju ingen omfattande hälso- och sjukvård som är separat reserverad för den militära sidan. Det kommer ju kunna bli en enorm belastning om vi råkar ut för väpnade angrepp. Och idag är den sidan av sjukvården är ju redan pressad. Så att hur ser ni på att kunna så att säga, få en ännu starkare dialog mellan de här två sidorna, där man förstår att den ena klarar sig inte utan den andra? Ni nämner det på något ställe att försvaret, pratar gärna totalförsvar, och då menar man både liksom armén, hären och marinen och flygvapnet, men man pratar inte totalförsvar egentligen. Och på samma sätt förekommer inom den civila sidan. Vad ser ni för effektiva vägar framåt? Effektiva vägar framåt för samverkan. Ja, tack ska du ha, Mats. Fint att se det här förresten. Det
Det är två dimensioner egentligen det spörsmålet i förhållande till den militära och civila sida och att det skiljer är i färd med att viskas ut. Som jag sa i inledningen så ser vi ju hotbilden är av en sån art att det vill fordra att flera aktörer än de traditionella militära reagerar och ger respons men som vill utfordra oss. Och gråzoner i förhållande till reaktion, det har vi många av oss dålig erfaring med. Det och då trenger man det danska handlingsprincipet i beredskapsdimensionen sin handling. Uansett var du sitter, handling. Och jag menar att man faktiskt kan benytta resurserna bättre med att se på hur detta är organiserat. Det är ett stort lärande bleke. Men det kräver en politisk erkännelse att det mer sån historiskt traditionellt och det vi har i ryggmargen knutet till militärt och civilt skille att det uansett vill bli utfordrat, uansett om någon försvarskommission säger det. Och i vart fall visst du är upptatt av att de militära virkemedlen ska brukas riktigt, då bör du gå aktivt in i den diskussionen för att se på hur strukturen är. Så det är liksom ene delen av det, men här ligger det stora möjligheter. Det andra är ju frågan liksom om inför det som är traditionellt militär aktivitet så är vi avhängiga av civila kapaciteter. Åpenbart. Och vi har akkurat samma situation i Norge knyttet till hälsoberedskap. Så det är åpenbart ett tillfälle, alltså Gud forby, men en krigsskueplass ville jo kreve massivt, og noe vi antagelig aldri ville kunne klare å være tilstrekkelige på, av helsemessige tilbud. Og så hører du refererer også til frivillighet. Jeg mener at her må vi liksom tenke både kreativt og fleksibelt i et 10-20 års perspektiv, hvordan vi bygger opp dette. Og da, i en tid hvor vi ser klimaendringer, vi ser større risiko for at samfunnssikkerhet, tradisjonell samfunnssikkerhet blir truet og settes i spill, så må vi nok tenke at vi kan bruke ikke bare tradisjonelle sivile krefter og militære krefter mer om hverandre, men vi må også i større grad belage oss på å trekke ressursene ut også av frivilligheten. Der har jo Sverige og Norge litt forskjellige tilnærminger til dette, men man har jo allerede, og jeg har vært med på det i min tidligere jobb, utviklet ganske gode elementer og virkemidler for å ha et nordisk samarbeid på samfunnssikkerhet, hvor dette med blant annet å trekke på frivillighet i mye større grad enn vi gjør i dag, er et viktig moment. Er det noen som vil tillegge noe? Jeg kan jo legge til kort at noe av det vi skriver om er jo ikke, det er ikke nødvendigvis på en måte en fullstendig utglidning av den militære og den sivile dimensjon og sektor, men det vi beskriver er jo et økt behov for samhandling, og der militær sektor kommer til å måtte understøtte også sivilsamfunnet og samfunnssikkerheten i større grad enn tidligere, og på samme måte at sivilsektor i enda større grad må kunne understøtte den militære sektoren i løsningene av det som også er deres tradisjonelle oppdrag som Knut beskriver. Noe av det vi beskriver er jo at det behovet for økt samordning fordrer at begge parter på en tydeligere måte evner å beskrive hva som er sine behov, hva som er sin rolle, hva som er sitt ansvar i ulike typer situasjoner som skal håndteres. Så forsvaret må være tydeligere overfor sivil sektor på hva som er deres behov i en krise-krigssituasjon. Det gjelder for eksempel sanitetsspørsmålet, der man har kommet et godt stykke på vei i norsk sammenheng, men det er da til dels et eksempel til etterfølgelse også for andre sektorer. Og der man i sivil sektor, både på næringslivssiden, men også i frivilligheten, trenger kanskje bedre informasjon, tydeligere informasjon og tydeligere strukturer for hva som vil være og kan være deres rolle, hvor man kan hekte seg på i et moderne og videreutviklet totalforsvarskonsept. Så det er noen av de aspektene vi fremhever i vår rapport. Og bare for å føye til, for at en fleksibel virkemiddelbruk, og som går litt på tvers av tradisjonelle skiller militært-sivilt, det er ikke til forkleinelse for, eller fornekter ikke muligheten for å faktisk være strammere og mer klarere og tydeligere når de rent ut militære virkemidler brukes militært. Slik at en god del av de reglene som nettopp skal ha vært i beskyttelse for egen befolkning, at militære for eksempel ikke skal brukes mot egen befolkning i en eller annen syfte, det vil man i en sånn tenkning også fullt mulighet, og kanskje mye bedre enn i dag, ivareta ved å ha den fleksibiliteten i andre tilfeller hvor det virkelig gjelder.
Jag kan bara vidimera det mitt bara. I Sverige så är det ju så, jag är ju ingen expert på civilt försvar då, men man kan ju konstatera det att frågan om civil-militär samverkan, den kom ju upp redan för 10 år sedan när vi började försvarsplanera igen. Och just dels oförmågan att ställa krav på varandra, men också rollspelet mellan civila och militära aktörer har varit liksom nästan det största hindret på vägen. Nu hoppas man ju att det är på väg att reda upp så här 10 år senare. För historiskt var det så att försvarsmakten var alltid den stora spelaren och ledde all civil-militär samverkan och ställde krav till höger och vänster och hade dessutom mycket större egna resurser. Så det var mycket lättare för av det skälet. Och sen har vi då naturligtvis den ökande komplexiteten med ett annat liksom, spektrum av aktörer. Så att frågan är inte, det kommer bli svårt att bygga upp det militära försvaret igen och reformera det. Men frågan är om det inte kommer att bli ännu svårare med civila försvaret. Det skulle vara min spontana uppfattning. Så uppgiften ligger där. Slut. Jag tänker att vi tar och samlar in 3 frågor. Jag såg en hand här. Vi börjar där. Går vi vidare. Håll det gärna kort och direkt. Ja, okej. Tack. Norge är världens 4:e största sjöfartsnation. Jag besökte ett rum med väldigt mycket mera fartygs tillsammans med Folk och Försvar, den nordiska konferensen för några veckor sedan. Göteborg är Finlands största hamn. Det är rätt att i Ukraina så är det mycket krig på marken. Men sjöfartskriget, givet att Norden är en ö, skulle det vara intressant att höra hur ni har beaktat i Försvarskommissionens rapport. Slut. Sjöfart. Tar vi där i mitten. Tack för tid. Den är på. Tack för ett intressant presentation. Göran Lennmark heter jag. Faktiskt en gång i tiden även Försvarsberedningens ordförande, fast det var ett tag sedan. Jag har 2 frågor till Norge. Det ena gäller att Norge, liksom Sverige, avstår ju nu betydande resurser till Ukraina. Och det kan ju hända att vi även i framtiden får den problematiken. Hur mycket ska vi använda själva och hur mycket ska vi avstå till någon annan? Har ni fört något resonemang i den norska försvarsberedningen kring detta? Vad ska man göra? Ska man ta höjd för det här? Och har man någon form av policy kring detta? En annan fråga är, vad är den norska inställningen till Baltikum? Ska Baltikum ses som en del av det nordiska, Nordefco och så vidare? Tack. Jag heter Magnus Lind och har arbetat på Karolinska sjukhuset i hela mitt liv som öronäs- och halsläkare och har dessutom engagerat mig en del i sjukvårdsdebatten. Jag glädde mig åt att man i Norge fäster stort avseende vid hur försvarspolitiken är förankrad i befolkningens medvetande. Jag är övertygad om att man kan inte från uppifrån genomföra stora reformer utan att det har en respons eller resonans i befolkningen. När covid-epidemin drabbade Sverige visade sig att det civila samhället var illa organiserat med mycket lågt samarbete mellan stat, region och kommuner och privata vårdgivare. En svårighet som gjorde det omöjligt att implementera en effektiv motåtgärd. Det i sin tid resulterade i en alldeles för hög dödlighet på sjuk- och ålderdomshem som har varit av något av en nationell skandal även om covid i övrigt har klarats bra i Sverige. Nu är min fråga, finns det anledning att se över den civila samverkan i samhället mellan stat, region, kommun och privat med hänsyn till hur det skulle fungera i händelse av ett krigsläge. Så, fick vi frågor om sjöfarten, betydande resurser till Ukraina och påverkan, Baltikum i Norges ögon och samverkan mellan kommun och region. Jag tänker att försöker hålla er lite kort så kanske vi hinner med en till fråga. Vill Knut börja? Jag kan begynne. Spørsmålet knyttet til sjøfartskrigen. Altså, dette er jo utgangspunktet for det vi kaller en maritim satsing. Det er jo det du beskriver som sjøfartskrigen, nettopp den utfordringen vi står overfor i det maritime domene knyttet til
det som vill være sannsynlige russiske handlemåter i det maritime domenet i tilfelle krise eller krig, der vi jo forventer, i norsk sammenheng snakker vi jo om det såkalte bastionsforsvaret, nemlig Russlands behov for å beskytte, også på en utgruppert måte, sine strategiske gjengjeldelsesevner som er har hovedbase på Pola og som har utgangsposisjon i den regionen i vår umiddelbare nærhet, og de konsekvensene det vil kunne få for Norge, norsk territorium og norsk sjøterritorium. Og vi har en illustrasjon i rapporten vår der vi visualiserer de behovene Russland på sin side vil ha for å beskytte dette basekomplekset og hva det vil avstedkomme av mulige sannsynlige handlemåter og NATOs interesser og behov for å forsterke og beskytte vårt territorium, men også sine egne strategiske forsyningslinjer over Atlanteren, som i noen grad er myntet på å visualisere den konfrontasjonen i det maritime domenet det faktisk vil innebefatte. Og dette er jo også grunnen til at vi har vært så opptatt av å fremheve den utfordringen det innebærer å sørge for å sikre og beskytte fremføring gjennom det maritime teatret av allierte styrker, også til den nordiske øyen som du beskriver. Så det er jo en tematikk vi er veldig opptatt av å fremheve, og noe av det vi fremhever som en av våre prioriteringer i måten vi fremskriver norsk evne til forsvar, også i en alliert sammenheng. Når det gjelder spørsmålet om vi har beskrevet i utførlig grad denne avveiningen mellom hva man kan avstå av kapasitet og hva vi selv har behov for, så har vi i hovedsak konsentrert oss om det vi selv har behov for i forhold til å evne å forsvare norsk territorium og å bidra til kollektiv sikkerhet. Og det er det vi også kaller de dimensjonerende oppgavene for Norges forsvar, det vil si det som utgjør utgangspunktet for hvordan vi dimensjonerer vår forsvarsstruktur. Og så er det eksisterer det noen ytterligere oppgaver som innbefatter for eksempel bidra til internasjonale operasjoner utenfor kollektivt forsvar, og som også vil kunne innbefatte nettopp det å avstå militært materiell, men det er da det vi kaller såkalte ikke-dimensjonerende oppgaver for forsvaret, der man ikke bygger forsvarsstrukturen myntet på å løse den typen oppdrag. Jeg tror det. Vi kör Christer först och får Knut avsluta. Bra. Jag kan kommentera den med Sköld, men det har ju bland annat som man så hörs det ännu bättre. Det har ju bland annat bäring på det som Kallis tog upp, det här med vilka förmågor som vi kan behöva skaffa oss. En del av det är ju värdlandsstöd då. Och där har ju inte vi alls bottnat i vilka krav det ställer, därför vi vet inte riktigt vilka antaganden vi ska göra om vad som kommer att komma hit om nu Sverige ska vara ett basområde. Och det handlar ju om att naturligtvis att skydda transporter hit, men också kunna ta emot det och försörja det och kanske skydda allierade styrkor när de är på plats här. Men en annan del, en fråga som också kommer upp nu, militära övningar, det är ju att skydda sjötransporter och hamnar för den civila försörjningen. Och då är det väl så att nu har alla upptäckt att man kan inte acceptera att till exempel Göteborg stängs. Är det i alla fall väldigt svårt. För Norge är extremt beroende av Göteborg och Finland är extremt beroende av Göteborg om det skulle vara så att man inte kan segla på Östersjön. Och jag kan bara konstatera att det ställer krav som vi inte har hanterat än så. Och det som kanske kan träffa Norge, men som inte minst träffar oss själva då. Slut. Får du avslutande 2 minuter? Ja, 2 minuter. Vi beskriver en garderingsstrategi i vår rapport, og som handler egentlig om å spille på flere hester. Men i den garderingsstrategien så er det flere av oss som liksom ser at det er det ene landet etter det andre som har en større og mindre relevans for vår sikkerhet. Og samarbeid med England, samarbeid med USA selvfølgelig, tyskerne. Så var spørsmålet om Baltikum, har jo vært sentralt for Norge både på sivilsiden og også militært. Og vi ser jo den norske deltakelsen nå også, hvor vi er nødt for å ha blikket også
tydelig rettet dit. Jeg har bare lyst til å avslutte i forhold til det Magnus spurte om, for det synes jeg et interessant spørsmål, og da er vi kanskje litt på sivile side, men hvis, altså, nå har vi snakket veldig mye horisontal samordning mellom forskjellige slags etater og sektorer i samfunnet og behovet for det. Det du egentlig tar opp er den vertikale. Og jeg synes det er veldig ordentlig et spørsmål, fordi at det trenger vi en bevisstgjøring rundt, kontakten fra stat ned til len og så til kommunene. Både det sivile og det militære sporet. Men i Norge fikk vi også en lærdom gjennom pandemien knyttet til dette for å få effektiv budskap ut. Det vil også gjelde en krigssituasjon og en militærsituasjon. Slik at som landshøvding så sitter jeg og håndterer et forum som vi har kalt Fylkesberedskapsråd, hvor det militære sitter, hvor politiet sitter, hvor helsevesenet sitter. Og vi venter jo nå på en totalberedskapskommisjon som har jobbet parallelt sammen med oss, og som ser nettopp på dette. Og den kommer 5. juni, slik at der vil vi helt sikkert, og jeg vet ganske sikkert, at de vil være opptatt av det, for å si det sånn, pent. Men vi så jo i pandemien at det holder ikke bare å diskutere sentral samordning, vi er nødt for å ha med oss det vertikale. Krigen rammer der folk bor. Den kommer i Dalarne, den kommer på Elverum, den kommer i kommunen din, som det står i en eller annen brosjyr fra svenske myndigheter. Så det er et veldig viktig spørsmål, og som vi også berører i vår rapport til dels, men jeg tror Totalberedskapskommisjonen kommer til å berøre det i særsk grad. Så jeg bare lyst til å takke for at vi fikk lov til å komme hit. Det har vært en fin debrief for oss i Forsvarskommisjonen. Jeg føler i hjertet at her har vi mye å snakke om, og med ivrige sjeler som Hans og Peter og flere alle i beredningen, så er jeg ganske optimist etter å reise herfra, for jeg hører at det er vilje og guts til å gå inn i det politiske landskapet. Vi trenger jo å løfte det, Peter, politisk i mye større grad, så dine refleksjoner knyttet til NORDEFCO-samarbeidet, må jeg si, jeg synes er veldig gode. Men tusen takk alle sammen, og lykke til i viktig arbeid. Stort takk for at ni kom og taler, og stort takk til alle andre taler. Og stort takk til alle som har deltaget her og i nærheten. Takk så mye.